vackert. Ser ni? Underbart. Nu ska jag stå för att ni ser mig. Så. Hej, Helene. 5D coaching och tankecoaching. Jag tog en kort liten promenad i solens sken. Det härliga vintervädret. Vi ska alldeles snart ha en kursträff med ett företag som vi har. Vi har ett program som vi levererar till dem, ett tankecoachingprogram. Så Håkan och jag träffar dem med lite jämna mellanrum för att jobba med mående, hälsa, sköna, glada tankar och bygga upp härliga, gynnsamma tankemönster. Och jag tänkte nu att jag stannar till lite på den här promenaden. För jag tänker att jag ska dela superkort med er en sak som jag tänkte ta upp på den kursträffen med dem. Och, fast det beror på lite grann. För att vi låter ju egentligen alltid deltagarna vara med och styra innehållet. Så beroende på var man är, vad man har för frågor, tankar, så brukar vi anpassa innehållet. Men om vi hinner med och det känns rätt så tänker jag ta upp lite olika jättehärliga tekniker för att rensa negativa tankar. Negativa tankar är väl helt okej, så där emellanåt. Men vi vill ju vanligtvis inte ha alldeles för mycket av dem. För vi mår kanske inte särskilt bra av det. Och jag ska se om jag ska vara stilla här nu. Vi mår oftast inte så himla bra av det. Och det brukar ju vanligtvis också generera i frekvenssänkning. Så lite korta härliga tekniker för att rensa negativa tankar. Den första som man kan använda ganska ofta under dagarna, såklart inte jämnt, men det är stopp i tekniken. Ganska ofta som man bara glider in i, åh fy, det där är för jäkligt, det där är skit, det där är inte bra, det där är dåligt på något sätt. Kör bara stoppigt. Stopp. Bryt tanken. Byt fokus. Stopp, byt. Stopp, byt. Ungefär som när jag var ung så fanns det så här diabildsprojektorer. Så man bara tryckte på en knapp och skickade fram nästa bild. Så funkar stopp i tekniken också. Gud, jag gestikulerar så det skakar i kameran här. Men nu ska vi se om jag lyckas vara stilla. Stopp i tekniken. Så bara stoppa och byt tanke. För ganska mycket av de här vardagliga negativa skräptankarna, de kan vi bara bryta. Så, det var den första. Ett tillägg till den, det är ju att med det inte sagt att vi alltid ska använda den tekniken. För självklart så behöver vi gå in i det här negativa ibland om vi ser att det är någonting som behöver lysas extra på. Men det handlar inte det här inlägget om idag, utan nu lite snabba tekniker. Nästa teknik, det är perspektivtekniken. Vi har förmåga att välja tankar, eller hur? Vi kan välja att tänka på precis vad som helst. Vissa människor är ganska per automatik felsökare och vissa är mer rättsökare. Och ingen rätt och fel i det, såklart. Skillnaden är bara att rättsökarna ganska ofta mår lite bättre. Och vi kan förändra det här när som helst. Så skulle du upptäcka att du är en felsökare så kan ju du välja nytt idag om du skulle vilja. Så perspektivtekniken handlar ju om att se andra sidan av myntet. Som nu till exempel, det är skitkallt här alltså. Där vi bor utanför Sundsvall. Eller skitkallt. Ja, men det är 15 grader kallt. Och det har inte varit på ganska länge här. Så det känns väldigt, det biter i kinderna. Och då skulle ju en trigger kunna vara att nej fy, så där kallt idag. Nej, då kan man inte gå ut idag. Kolla kanske väderappen och se, åh, det ska bli ännu kallare. Åh. Nej, inte bra liksom. Så det är egentligen bara ett perspektiv. Så perspektivtekniken kan ju vara att, åh, vad underbart. Det är ju faktiskt väldigt, väldigt friskt och härligt att andas. Solen skiner till och med och det är ganska härligt den här känslan när det biter i kinderna. Så helt enkelt vända på myntet. Se saker från ett annat perspektiv. Det var superkort om perspektivtekniken. Ska jag ta en till? Jag tror det. Jo, den här kan du få ta med och
och kontemplera. Sätt dig och meditera på den här. Känn på den lite grann. För den här har större innebörd än man många gånger tror. Och det är en teknik som vi brukar kalla för responderingstekniken. Och responderingstekniken, den är så här. Stanna upp där nu. Lyssna verkligen vad jag ska berätta. Oj. Det kom en bil här. Nu skulle jag... Kolla, en bil. Nu skulle jag kunna tänka så här att... Åh nej, videon blir förstörd. Istället fick jag se ett leende på en människa som åkte förbi. Och så får ni se ett exempel på att använda förra tekniken. Perspektivtekniken. Det här var ju fantastiskt att det här hände. Vilket levande exempel. Nu. Responderingstekniken. Lyssna på det här påståendet. Negativa tankar har bara kraft över dig när du reagerar på dem. Om jag tar det till mig själv. Negativa tankar har bara kraft över mig när jag reagerar på dem. Så egentligen kanske det bara är en tanke som vilken annan som helst. Tills dess att vi reagerar på den. Det är en ganska stor skillnad mellan att respondera på situationer och reagera på situationer. Så negativa tankar har bara kraft över dig när du reagerar på dem. Sista tekniken som jag tänker nämna. Min favorit. Det brukar jag säga ganska ofta, va? Min favorit, men den ligger verkligen, verkligen i topp. Och det är EFT och FEFT. Knackningstekniker för att ladda ur triggade minnen, trauman, sanningar som begränsar och drar ner frekvensen. Kolla gärna videon. Så kan du knacka FEFT som jag gjorde för ganska länge sedan. Den funkar fortfarande ganska bra. Snart kommer det kurs också. Så kolla 5dcoaching.se. För det kommer kurser också som man kan vara med på live eller livesänt via nätet. Sist av allt. Det var något mer jag tänkte säga. Nej, men jag vill nog bara betona än en gång att det handlar inte om att vi måste vara så jäkla positiva hela tiden. Men det är ganska skönt att börja bygga upp tankemönster som håller hög frekvens. Och kanske kan någon av de här teknikerna i någon situation hjälpa även dig. Ha en amazing dag. Nu är det dags för mig att vända. Snart ska vi ha kurs. Hej då!